Alltså kolla vad fint det är. Helt sjukt, vilken dag. Verkligen. Det är verkligen inte ett enda mål. Nej. Sofia och hon kommer från Gränna och gör sin första säsong i staten som liftvärd. Och det här är Amanda, hon kommer från Kisa och gör första säsongen i staten som skidlärare. Vilken var favoritbacken nu då? Om du får välja på dem här borta. Björnen eller granen. Tror jag. De är goa. Jag tycker att de flesta backarna är borta i rätt skön att åka. Ja, när jag testade bräda så var ju björnen rolig. Ja. Den var bra när man var nybörjare. Den är lite lagom att börja med kanske. Verkligen. Den är så bred också i slutet. Ja. Jag har inte åkt bräda någonting det här. Har du inte? Jag har åkt 2 dagar tror jag. Ja. Jag tror det är för alla kliniker och det. Ja, det är klart. Man tycker det är roligare med skidor då. Ja. Kolla vad mysigt, det sitter några där och grillar. Vad säger du? Sitter några där och grillar nu. Mysigt. Ja. Det var ju där vi var när vi körde skoter ju. Nej men det var ju inte här. Jo men vi grillade väl där. Va? Ja det var det. Nej, nu kopplade vart vi gick. Ja det var ju här vi... Ja. Nej det tänkte inte jag på. Det var här. Oj. Vad sjukt. Ja. Hej! Tjena! Tjena Harry! Jajamän! Var det bra? Var det bra för dig? Tja! Är det bra med er? Ja! Själv då? Men det går bra! Är det bra med Harry? Bra! Härligt! Var har ni åkt någonstans då? Mormors störtlopp. Vart har ni kört då? Vi åkte mormorvägen. Vart kör ni till vägen nu då? Ska ni åka ner? Ja. Får vi åka med er? Jajamän! Ja, absolut! Det blir bra! Var är du först eller? Eller ska vi vara? Vi, okej. Okay. Då kör vi! Om du lyssnar så kanske du har någon säga. Aho, det säger varje till dig. Aho, det säger varje. Vad säger varje till dig? Nej men avslutningsmiddagen är sista helgen, nej sista måndagen ja. Ja. Och det är då vi ska vara Grease. Ja just det. Men för nattabrotten, jag tror man ska vara det hela dagen. Hela dagen? Ja, åka skidor med det med? Först och sen så är det typ middag eller kvällen tror jag. Ja. Och då kan man fortfarande samma kläder. Ja just det, kul ju. Ja det blir kul att det. Då måste du locka ditt hår. Nej, det måste du inte. Ska det kul? Ja. Flät, så en flät. Ja, fast det finns man har hjälm på sig då under dagen. Kommer det förstöras? Vilken är din favoritbacke på hela fjället? I början av säsongen så har jag granen. Mm. Nu är det parallellen. Ja, den är ju jättegod. Ja, den är god att åka. Annars gillar jag backarna bort vid skidtorget med. Ja, jag med. Elvan. Alla är bra, men man måste välja någon så väljer jag nog parallell. Ja, jag tycker typ elvan. Ja, den är också. Fast ibland gillar jag WC jättemycket. Ja. Det kanske är den väl. Nej, björn är ganska god. Tack så mycket för att ni har kollat. Ha
Hoppas vi ses nästa säsong som kollegor. Ha det bra. Ha det bra.